Välkommen till Svensk diktamen. Idag pratar vi om hur Sverige styrs. Vi går igenom staten, regionerna, kommunerna och statsskicket. Det här är kunskap som är bra att ha om man bor i Sverige. Vi börjar med grunderna. Sverige styrs på flera nivåer. Det finns en nationell nivå. Den kallas för staten. Det finns en regional nivå. Den kallas för regioner. Det finns en kommunal nivå. Den kallas för kommuner. Dessutom påverkas Sverige av Europeiska unionen. EU är en samarbetsorganisation för många länder i Europa. Sverige är med i EU. Därför påverkar EUs beslut också Sverige. Nu tittar vi närmare på staten. Staten består av riksdagen, regeringen, myndigheter och domstolar. Sverige är en parlamentarisk representativ demokrati. Det betyder att folket röstar fram ledamöter till riksdagen. Riksdagen fattar sedan beslut om lagar och statens budget. Riksdagen har 349 ledamöter. Ledamöterna väljs vart 4:e år. De representerar olika partier. De representerar också olika delar av landet. Riksdagen har en viktig uppgift till. Den väljer en statsminister. Statsministern får i uppdrag att bilda en regering. Statsministern väljer sedan ministrarna i regeringen. Varje höst lämnar regeringen ett förslag till riksdagen. Förslaget heter budgetpropositionen. Budgeten visar vad staten ska använda pengar till. Den visar vilken politik regeringen vill föra. Alla partier håller inte med regeringen. De partier som inte stödjer regeringen kallas för oppositionen. Oppositionen granskar regeringens arbete. Den föreslår också en annan politik. I riksdagen diskuterar och debatterar man olika förslag. Sedan röstar ledamöterna om förslagen. Nu går vi vidare till myndigheterna. Regeringen styr landet med hjälp av myndigheter. Det finns flera hundra myndigheter i Sverige. Här är några exempel. Arbetsförmedlingen hjälper människor att hitta jobb. Försäkringskassan betalar ut bidrag. Hit hör till exempel föräldrapenning och sjukpenning. Migrationsverket handlägger ärenden om uppehållstillstånd. Polismyndigheten ser till att lagar följs. Skatteverket tar in skatt från medborgarna. Alla myndigheter måste följa lagen. De måste också följa instruktioner från regeringen. Det finns särskilda myndigheter som kontrollerar de andra. 2 exempel är justitieombudsmannen och justitiekanslern. De ser till att myndigheterna gör rätt. Nu kommer vi till regionerna. Sverige är indelat i 21 regioner. Regionerna styrs av politiker. Politikerna har valts av invånarna i regionen. De tar beslut i regionfullmäktige. Regionerna har flera viktiga uppgifter. Den främsta uppgiften är hälso- och sjukvård. Regionerna ser också till att det finns kollektivtrafik. Exempel är bussar, spårvagnar och tunnelbanor. Regionerna ansvarar också för länsmuseerna. Nu tittar vi på kommunerna. Sverige är uppdelat i 290 kommuner. Den största kommunen är Stockholm. Där bor nästan 1 miljon människor. Den minsta kommunen är Dorotea i Västerbottens län. Där bor färre än 3 000 människor. Kommunerna styrs av politiker.
Politikerna har valts av invånarna i kommunvalet. De tar beslut i kommunfullmäktige. De flesta kommunpolitiker har vanliga jobb. De arbetar med politik på sin fritid. I kommunen finns nämnder för olika områden. Kulturnämnden ansvarar för biblioteken. Utbildningsnämnden ansvarar för skolorna. Kommunerna ansvarar för mycket av den service som finns. Det handlar om vatten och avlopp. Det handlar om omsorg för äldre och barn. Det handlar om snöröjning och parkskötsel. Det handlar också om utbildning för vuxna. Beslut i kommunen påverkar ofta människors vardag mer direkt. Det gör de mer än beslut i riksdag. Till sist ska vi prata om Sveriges statsskick. Sverige är en konstitutionell monarki. Det betyder att statschefen är en kung eller drottning. Men kungen har ingen politisk makt. Kungen fungerar som en symbol för Sverige. Han gör statsbesök i andra länder. Han tar emot statschefer från andra länder. Sveriges kung heter Karl, den 16 Gustaf. Hans äldsta dotter heter Victoria. Hon är kronprinsessa. Det betyder att hon kommer att bli drottning en dag. Efter Victoria står hennes dotter Estelle på tur. Nu sammanfattar vi. Sverige styrs på 3 nivåer: stat, region och kommun. Dessutom påverkas Sverige av EU. Staten består av riksdag, regering, myndigheter och domstolar. Riksdagen har 349 ledamöter. De väljs vart 4:e år. Regeringen föreslår en budget varje höst. Oppositionen granskar och föreslår en annan politik. Myndigheter som Försäkringskassan och Skatteverket genomför besluten. Regionerna ansvarar främst för sjukvård och kollektivtrafik. Kommunerna ansvarar för vatten, skola, omsorg och mycket annat. Sverige är en konstitutionell monarki. Kungen är statschef, men har ingen politisk makt. Det här var Så här styrs Sverige. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.